Hej, hjertelig velkommen til Verklæs.fo. I dag så får vi gjøre gandadodge. Det skal ha 4 dl av mjøle, 1,5 dl av salte og 1 teskål av olje. 1,5 dl av høyt vatten, så skal du elte alt vel sammen. Og her på nær så får vi så en liten nisse, som är en stor nisse och en liten nøs, och så 2 skäggkvar, eller 2 toffler. Det sådana som så gör det var en angel, nog så en fallvinner, så en liten nøs. Här så det ett armarna är och här är så vangene. Och han ska se om han är Gloria och snä och några bibber. Det sådana gör det var så en kava med vår. Det är så torre kläder som kallar honom och en andas. Och det tecknar det som anled av eier och mun vid en tandstickje. Och det är så konan från honom. Och hon har så blå som har. Det ska se i ovnen av 130 grader. Och det ska vara standa i ovnen intill det är torst. Mövliga 1-2 timmar eller 2-4 timmar. Allt efter hur stora figurerna är. Ta ut figurerna har vi ovnen, så kan du ta det ut och låta det kallna. Och sen kan du måla där. Och målar där bara vi vanlig akrylmålning som man kan köpa i bonus och ödlomhandel nästan. Så vi alltid målar nissorna och angelen. Och i röntgenkvarsen där lite angelen och här man så där finns det farvo. Här ser jag det så kan man männer där sånt där så fitter och förälskar er. Det projar ordentligt väl om och här är så den lilla nissan, hallå det känner fitt. Aljon är så fint. Och här är så Angelin. Och han har ju fast blivit ordentligt flotter. Och väldigt livande vid farven och nästan. Så här är det krosgott. Och görsen kan man så hänga orsapottar och annat. Och jag hade det kunde vara goda, fittar och personliga jolagaver. Hvis det är hodet här. Eller bara också kreativt att göra jolo. Jag vill vi in till jolar till kvön. Där klockan 6 öppnar vi en nya logo av verkläge.fo. Hemma sina dove verkläge.fo.